Då hoppar vi in i en team deathmatch, så får vi helt enkelt se hur lång tid det tar innan det här spelet som först får krascha. Det brukar inte ta lång tid. Försiktigt, vagnarnat här så. Hytten nedkämpat, Kingslayer, bra. Granat! Se om den där granaten gjorde någonting då. Så ser vi om vi kan komma in på bakom dem. Nej, vi rensade huset här. Och så där kommer bakom oss givetvis. Lite av det roliga med Team Deathmatch är ju att fienden kan komma var som helst, men det är också lite frustrerande emellanåt. Det finns vi är compromised. Oklart om fienden befinner sig här. Vi drar tillbaka och kollar om dem. Alltså att dubbla tillbaka och bara springa den väg man kom är i Team Deathmatch faktiskt inte alls en dålig... Ah, fan! Sekunden så såg jag liksom Claymoren i... ögonblån, och då var det otroligt för sent. Man får vara lite oförsiktig emellanåt. Fönstret, jag ser dem. Nedtämpad. Andra jäveln där fick oss, men det finns. Kör vi en granat bara för att... Nedkämpade, nedkämpade. Finns det några fler här? Nej. Oh, sweet ammo. Jag tror att vi kan ta den, men... Där... Vi plockade en av dem i alla fall, så det får räcka så. Fan vad kul det här spelet är när det inte kraschar. Jag vet inte varför det minns några år som kraschar jätteständigt. Jag kan bara anta att det är spelet, därför att jag hade samma problem. Jag hade inte samma problem med samma med andra spel, men man vet aldrig, det kanske är så att spelet helt enkelt inte gillar min dator. Åh, vi stal verkligen den där killen! Snacka, vi bara stal den, det var inte rätt. Du får en granat för ditt besvär, jag tänker att du följer med. Aj! Han var med oss. Varpå vi dog på grund av vind och såg killen som inte var med oss då. Sånt händer. Vi ligger rätt bra till. I listan i alla fall. Ja, det finns en prickskytt där. Jag tänker inte duellera med en prickskytt. Alltså om fienden har en på tok för bra position, då ser man till att... Jag har lärt mig sen förra gången. Kolla efter Claymores. Nedkämpad! Bra, fortsätt så. Här kan ha varit en av våra egna. Och där kraschade spelet.
Då prövar vi helt enkelt bara att sätta igång igen då. Alltså jag lovade mig själv att vi ska helt enkelt bara spela, fortsätta spela. Men jag är så jävla sur över att det här spelet. Och det är inte bara jag som har det problemet från vad jag har förstått det. Alltså, där hade vi liksom en bra runda. Allting gick helt okej. I alla fall för att vara mig då. Kanske jag ska säga. Vad händer? Jo, vad som händer är att spelet kraschar. Man förlorar den groove man hade. Man blir frustrerad. Allt det där händer. Och liksom, hittills har jag knappt kunnat slutföra en runda utan att spelet kraschar. Så vi får se hur det går igen. Jag ska också se om jag fick någonting nytt till MP5-an där. För det kan jag. Vi fick en tactical suppressor och ett något bättre sikte. Vi kör det. Vi fick också en perk. Jag tror att vi behåller. Nej, jag tror vi kör recon på den. Ammunition, 45 round mags, det ska vi inte ha. Rubberized grip tape kan vi ju alltid skaffa. Så får vi lite bättre recoil control. Vi vill inte ha en laser. Barrel, snart så kommer vi dessutom få fixa ny handguard, vilket faktiskt kan vara rätt snyggt på MP5. Men vi behöver levela upp MP5 lite till för det. Jag måste säga att som vapennörd så fullständigt älskar jag Modern Warfare's Gunsmith. Den har liksom ingenting som har. Ursäkta mig. Den där killen två MP5-or med sig. Eller bara. Det vore faktiskt väldigt roligt om han var på två MP5-or. Då så det här Domination. Så då ska vi egentligen till Charlie först. Capturing Charlie. Någon har kapat våra front- och aktersikten här. Så, vi överlevde i alla fall. Nedkämpat. Ja, vi hade en av de våra prickar där. Using a stun. Spring pojk, spring. Fan, har vi redan slut på ammunition? Ja, vi fick mer ammunition från killen vi sköt. Han hade också MP5. Så färdigladdade magasin. Nice. Vi tar A då. Så får vi se om vi kan. Hostiles are taking Bravo. Enemy in the crossroads. Control Alpha. Jag hade väntat mig att vi skulle bli skjutna för besväret. Laddar om. Vi drar tillbaka hitåt. Jävla bunny jumper. Eld och rörelse. Där fick han. Så han teg. Enemy controls two objectives. Take them back. Enemy in the back end. Ouch, där gjorde det ont. Enemy UAV overhead. Det är bara tåt igen.
across us, trying to get to us. Arrogant, jag trodde att det skulle räcka med en shotgun med stun grenade och sen så kunna röra sig fram där, men nej. Fina var lite för bra på att kalla ner eld under stödet. Enemy personal radar in the air. Enemies in the area. Det där fick du. I alla fall, men inte tillräckligt för att avgöra den fighten. Eller jo, tydligen. Det måste ha varit en trade, annars skulle vi ha fått Kingslayer. Och där kraschade spelet igen. Ser ni vad jag pratar om när jag säger att vi inte kan slutföra en match? Liksom... fullständigt jävla frustrerande. Jag kan... oavsett vad jag gör så kan jag inte få till bukt av dem. Ett tag där så spärrade jag min FPS till att aldrig gå över 100. Och det verkade fungera ett tag. Det slutade i alla fall att krascha i kampanjen. Men faktiskt. Ja, nu vill den ladda ner en update i alla fall, men... vet inte om den faktiskt gjorde det, eller om den bara ville snacka om det. Ja, det är fortfarande level 16 på den där. Jag tror vi kör en ljuddämpare, eller signaturdämpare på vår MP5. Så länge det inte påverkar skadan vi gör med vapnet så kan en signaturdämpare vara ett bra val. Tyst och fint. Får vi se hur lång tid det tar innan spelet kraschar igen då. Då har vi en loadout, så väntar vi väl bara på att spelet ska... Team deathmatch. Okej, det här var nytt. Enemy threats in the AO. Friendly UAV on station. They're shooting at me. Ja, de skjuter på mig. Pressure them out there. Stay on it. Win imminent. Okej, så mellan alla tre de här tre matcherna så vänder det som att vi faktiskt har slutföra en av dem. Men det innebär antagligen att det personliga plats vi tar egen tur. Det här var verkligen bra. Okej, så då blev det skrullet. Och vi får inte spela med samma personer igen därför att lobbyn... Så, mellan tre olika matcher så visade det sig nu att... att... Vi fick slutföra en av dem. Och den var vi i vadå? En minut? Alltså, jag tror inte att vi får poänget för att ha varit med i den där matchen. Några med kontroller också, lite crossplay. Några X-lådor och några spelstationer. PC Gaming Master Race, PC Gaming Master Race.
Som referens så har jag hört att det tydligen kraschar minst lika mycket på konsolerna också. Alltså jag kan förstå hela poängen med att ha en konsol. Bara betala typ någonstans runt 4000 för en maskin som du vet kommer spelarna spela relativt väl. Alltså, för jag skulle nog köra med konsol om det inte var för att jag inte kan köra med mus och tangentbord där. Just mus och tangentbord som ska vara med, annars skulle jag jättegärna ha en PS4 Pro. Därför att jag har en 4K-TV. Liksom, jag skulle jättegärna ha en, men jag ser inte poängen med den. Därför att jag är för van med PC. Nåväl. Vi avancerar framåt. Bara för det så kommer jag inte ihåg vilken spelstil det var, men det var väl Team Deathmatch. Vilket innebär att fienden kan finnas lite... Här är en av de större kartorna dessutom. Ja, oh, där kraschade spelet igen. Vi får se om den vill insistera på att det ska ske en uppdatering. Det finns inga indikationer på att vi ska uppdatera några grafikdrivrutiner eller någonting sånt, utan allt är gjort. Så vi kör väl sista gilt, säger jag väl bara. Sista chansen. Sen kommer jag ledsna med det här bara då till Battlefield 5 istället. Alltså Battlefield 5s nya Pacific-läge är kanske inte lika intensivt, eller jo, det är lika intensivt som Modern Warfare. Men Modern Warfare är liksom den lite halvnya grejen. Det är Modern Warfare jag helst vill spela just nu. Men eftersom det kraschar så jävla mycket så är det ju svårt att... motivera sig med att spela det, för man får aldrig liksom en follow-through på det hela. Intressant att de har valt att lägga till vad som i princip kan benämnas vara en airsoft-karta. Eller paintball för den delen behöver väl kanske tilläggas. Okej, så vi är en spelare i vår grupp nu. Ja, vi fick ju inte särskilt mycket mer XP på MP5-man i alla fall. Kanske ska pröva någonting annat. Kanske ska pröva levla massor av konsolspelare. Kanske ska jag pröva att spela lite Marksman för en gångs skull. Jag gör inte det så ofta. Ja, vi kan väl göra det. Som avslutning så prövar vi helt enkelt att köra Marksman. The Euphrates Bridge, snacka om en karta som är bra att spela Marksman på. Nästan så att jag vill plocka det värdet istället. Vi kan pröva med M14 så länge. Kan vi se om vi vill byta till pickup-geväret sen. Jag vet inte, jag har claymores här och inte granater. Det här var mest nedhållande eld, för att jag såg fan. Aj! Antagligen blev vi plockade av en prickskytt, får se, loadout sniper, vi byter till en hel ylle sniper.
Ja, just det, jag har inte uppgraderat MP5-man på... Jag har inte uppgraderat MP5-man på som e-sidovapen till... Jag är inte bra på snabba prickskytteskott i Sverige. Vi fick åtminstone ett vettigt skott i väg där. Aj! Vi blev kontra-snipade där. Så, det gick ju bättre. Jag tror att jag byter tillbaka till MP5 och kör den här stil. Det är mer min... Varför var det stun då? Aj, de var där ute. Så loadouts och Reacher kör vi då. Men vi spawnar ju på samma jävla ställe oavsett så... Granat! Så det här går ju bättre. Vi håller oss där vi kan. Fan, vi får inte vara i det öppna. Vi behöver hålla oss i skuggan också. Nej, vet ni vad? Jag skiter i det här nu.